Vi har en sån här VIP-inbjudan. Vad är den så utklädd till? Jag är high school douchebagger. Så ser du ut varje dag. Oh, vad är du här? Jag jobbar här. Så du jobbar för oss ikväll? Tydligen. Men vi har hela parken för oss själva. Okej, okay, då kör vi! Jag vill jaga den här jävla skådespelaren som hade mask och yxa och allting. Du skådespelar till dockor här.好莱坞电影节万圣节全台首播。